Nu! Hej! Hej! Välkomna tillbaka till sminkskolan. Det här är Astrid Kakuli. Hej! Jag har bett Astrid komma för att jag vill sminka henne till kille. En del kallar det drag king. Vi får se om drag king sen tycker att det blir en drag king i slutändan. Jag har inte gjort så mycket sånt. Men vi gör ett försök. Vi gör ett försök. Ja. Har du något minne av liksom när du upptäckte smink? Ja, alltså jag började nog sminka mig lite så här i slutet av högstadiet. Och sen så på gymnasiet började jag väl sminka mig mer. Ja. Och då hade jag sån här, så man hade som alltid ett foundation som man som är så här både puder och precis. Foundation. Och sen hade jag en brun kajalpenna som jag använde jättemycket. Mascara, kanske lite läppglans. Jag har nog aldrig haft det där stora intresset som du har. Nu ska vi se, nu har du med dig två foundations. Mm. Vinter, sommar. Tänker du att vi ska blanda dem? Eller att vi... Jag vet inte, jag har som en sommar och en vinter. Och nu skulle jag väl säga att jag har ganska mycket vinterhuden. Då tänker jag att vi börjar med den lite ljusare. Och är den alldeles för ljus så kommer den ändå funka att ha liksom på höjningar. Det jag kommer göra på Astrid nu är att göra ögonbrynen mycket tjockare och liksom sänka ner dem, göra att ögonen ligger lite djupare, och så kommer jag liksom markera näsan. Jag kommer försöka få bort vackra kindbenen och få det att se lite mer urgröpt ut, helt enkelt lite hårdare. Använder jag färgen från kajalen i brynet och bara använder den som lite skugga också. Jag kan faktiskt dra ner lite så här också. Så drar jag ner längs näsryggen. Bara för att liksom markera näsan lite mer. Lite brun skugga här för att göra att ögonen ligger lite djupare. Gå in med penna längs fransarna bara för att markera. Bad boy. Nu lägger jag en skugga här på Astrid för att liksom få bort lite av de här feminina kindbenen och få till lite kantigare utseende. Nu har vi tyvärr inga lösmustascher, men det är väl inte många av er där hemma som har heller. Så jag tänker att vi gör en liten typ tangorabatt längs med läpparna. Så bra. Vem är jag? Blir du lite förtjust i dig själv? Jag gillar mig själv ganska mycket faktiskt. Ja, kom in och kolla på den här duren. Oh my god! Nej, det är så bra. Vad heter du? Jag heter Roberto. Vi kan ju dra upp den och sen liksom så här hela vägen nu. Yeah. Ska vi gå och kolla om vi har någon liten tjej här borta?